Det är dags att ta sig an den här brunnen som har problem med att det rinner in dagvatten. Så vattnet är otjänligt att dricka just nu. Vi går ner och kikar så får ni se hur det ser ut där nere. Så här misstänker jag att vattnet, det här är någon svamp eller jag vet inte vad det är för något. Men här nere är det ju, de här ringarna är fuktiga. Så någonstans under, vad blir det, andra ringen så trycker det mot vatten på den sidan då. Vattnet som kommer upp underifrån är det inga problem med. Alla grannar här, de har inga problem med färskvattnet, så det borde vara bra. Men just den här fukten är ju inget bra. Så börjar jag tunna lite massor och se vad vi har att göra med. Om det är något. Just nu är det att gräva upp här ner till åtminstone andra ringen och se hur det ser ut och sen lägga något tätskikt emot och så dränera bort det vattnet som jag kan bara ut i den fantastiska syrenhäcken här som doftar underbart. Min tanke nu är att inte ta ner mer närmast brunnen, för här vill jag kunna dränera bort det vattnet som rinner ovanpå gräsmattan och ner emot. Och för att det inte ska bli en jättestor grej av det så vill jag leda ut i häcken. Och då kan jag inte ta ner den någon mer än vad jag har gjort nu. Då får jag inget fall. Så kommer jag schakta ner utanför. Här, försöka ha det här intakt så tätt det nu är. Och schakta ner någon meter till här längst ut så jag kan vika ner typ en platonmatta eller någonting som håller trycket borta. Vi ser hur det ser ut. Så här borde det kunna funka. Jag får ta handskotta lite grann.
det här lagret jag är i nu, det släpper i alla fall igenom fukt, för det är ju grusås typ och återfyllda massor. Det här är ju någon typ av fundament. Häftigt. Så om jag kommer ner, jag borde ju rimligtvis då hitta på ett lerlager eller någonting under det här när jag kommer ner en halv meter till kanske. Om än så långt. Och kommer jag ner i det och får ner något tätt skikt, då borde vattnet inte tränga in i brunnen, utan då får du hitta någon annan väg. Jag menar, går det runt och kommer upp underifrån så som det är tänkt, så då är det inga problem. Då blir det ju filtrerat och renat. Alltid kul att se vad man hittar när man gör. Jag är nere i ett lerlager igen här. Och här är det typ sand och grus. Frågan är om jag ska försöka leta mig ännu längre bortåt lite grann.
där får det bli. Då är tanken att allt vatten som rinner på ytan här liksom kommer ju dräneras bort utav det här. Och så hoppas jag att jag sätter som en barriär för det som rinner i skiktet längre ner. Ska man vara helt säker på att det här blir rätt från första början så skulle man ju göra på ett liknande sätt runt hela brunnen och sen också dränera bort det i lägsta punkten liksom. Det blir en väldigt stor grej här och göra det med muren och allt som är. Så vi provar så här, se om det funkar. Gör inte det så får jag göra ett återbesök och göra på ett mer ordentligt sätt. Men det känns som att det är i alla fall skapligt goda chanser att det här hjälper. Något sånt här får det bli. Gå över med krattan och kasta på lite gräsfrön så ordnar det sig. Så får vi kika in om några veckor, någon månad, se hur det verkar där. Eventuellt så får vi städa ur hela brunnen också. Ta hit någon slambil, suga ur och köra med någon högtryckstvätt kanske och försöka få bort svampen där. Ja, men vi gör ett återbesök om ett tag. Nu har det ju gått, vad ska vi se, nu är det oktober och jag var ju här och grävde kanske i juni eller så. Och försökte få till lite dränering ifrån den här brunnen. Jag har inte varit med och kikat sen dess, så det ska bli lite intressant att se. Vi har haft otroligt mycket regn i höst, men första anblick så
så ser det ju fortfarande väldigt fuktigt ut. Och fullt med vatten är det. För en månad sedan fick vi nästan 100 mm regn över en natt. Så vart det ju översvämningar överallt. Nu är det ju väldigt fuktigt här nere, men jag vet inte. Vad det är. Det är mer fuktigt överallt än vad det brukar vara. Här nere är det i alla fall torrt under. Men det är just den här sträckningen som mögelsvampen eller vad det nu är. Men den är kanske torrare. Svårt att säga. I alla fall inget vatten som verkar liksom tränga in och sen rinna ner som jag tyckte det såg ut som förut. Jag får gå tillbaka på videon och kolla hur det såg ut. Men nu ska vi stänga av vattnet här. Då blir det en trångt och egentligen. Nu har vi stängt av det. Vi öppnar den här så vi tömmer allt på.